Almanackan! Hörrni, det är november. Det är den 9 november. Måndagen den 9 november. Och vi ska fira namnsdagsbarn. Som vi alltid gör, visst är det härligt? Och vi börjar med att säga grattis till Theodor och Theodora. De har namnsdag idag. Grattis, grattis. Och förra året var det en person som fick bolibompa namnsdag som heter Dani. Eller ja, alla som heter Dani fick ju namnsdag förra året. Och nu är det dags för den nya Bolibompa namnsdag. Som ni ser, det har kommit in många namnsdagsbrev. Om man bara ser så man tar något. Ja, det där tror jag att det får bli spännande, spännande, spännande. Så här står det. Vilket namn behöver en namnsdag? Ja, där står det ett namn. Säger inte vilket än. Och sen står det, varför? Frågetecken. Jo, därför att jag aldrig har haft en namnsdag och jag tycker att det skulle vara roligt. Jag heter Abdi! Abdi ska få en bolibompa namnsdag. Och Abdi skriver man på det här viset. A-B-D-I. Abdi. Så, Theodor, Theodora, Dani och Abdi, grattis!